välkomna till årets gruppföreträdarträff. Temat för i år är hälsoåterbäring och nya barnförsäkring. På våra träffar så brukar vi också återkommande ha föreläsare och så även i år. I år så är det Charlie Söderberg som pratar om livskvalitet, mer tid och pengar. Andra föreläsare är våra leverantörer inom hälsoåterbäringen. Det handlar om samtalsstöd och rehabilitering. Sist men inte minst så får ni träffa vår vd Sari Sander. Så häng med! Häng med! Förenade Liv är ett gruppförsäkringsbolag som drivs enligt ömsesidiga principer. Det innebär att allt överskott ska gå tillbaka till dig som kund. Under 2013 och 2014 har vi fått möjlighet att lämna återbäring från överskottet i form av hälsotjänster till dig som har en sjuk- eller livförsäkring. Det är så här, om man har en livförsäkring och råkar ut för några fastställda diagnoser, till exempel cancer, hjärtinfarkt, MS, ni vet sådana allvarliga diagnoser, då har man chans att åka på den här rehabiliteringen på 5 dagar på Gran Canaria. Så vill man få tillbaka en medarbetare snabbt som tusan, då ska man skicka dem till oss, det kan jag säga. I San Agustin på södra delen är det alltså mellan 20 och 30 grader hela året. Man mår väldigt, väldigt bra efter en rehabiliteringsperiod. Samtalsstödet är till för just dig. Du kommer till våra socionomer och de hjälper dig att vägleda och sortera i dina tankar. Behöver du sedan ytterligare stöd och hjälp så kan du tala med våra psykologer eller jurist eller ekonom. Jag ska prata bara om lite nyheter kring Förenlings nya barnförsäkring. Och det är bland annat då vårdkostnadsersättning. Idag så kan man ju då få vårdnadsbidrag om då barnet är sjukt. Och då får man en viss procent från Försäkringskassan. Känner ni till det? Och då kompletterar den här försäkringen. Då kan man även få från barnförsäkringen. Sen har vi en nyhet. Och det är föräldrarstöd. Vi har en kostnadsfri telefonrådgivning. Som man kan då ringa och fråga när man är gravid. Och ställer sig en massa olika frågor eller bara när frågor om barnets utveckling. Man har alltså, så förälder får ett stöd, ett samtalsstöd. Vad var det bästa med just den här träffen tycker du? Det var absolut Charlies föreläsning om ekonomi tycker jag. Det var skrämmande och skakande och inspirerande. Hur kan vi påverka vår egen attityd och på sikt också förändra vårt eget beteende för att i större utsträckning få det livet som vi egentligen vill ha? De människorna som har blivit betydligt likare, de människorna som kan vara hemma med sin familj, de människorna som har ett överflöd av pengar, som kan göra de där resorna ni vill göra. Gemensamt för dem är en otrolig förmåga att skapa en bild av vart de vill någonstans som inspirerar dem redan idag trots att de inte finns där. Ja, för det första så är det viktigt för Förenade Liv att ha de allra bästa produkterna. Och den bästa skaderegleringen. När olyckan är framme, då ska företagets anställda få den bästa hjälp som finns att få. Men oss emellan, gruppföreträdarna och vi på Förenade Liv, vi behöver träffas, vi behöver prata, utbyta information. Till exempel på gruppföreträdarträffar, en sån som vi har här idag. Så att jag hoppas att vi ses nästa år igen. Thank you.